Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi testa massor utav nytt smink. Vi ska testa massa nyheter ifrån märket Pure. De har släppt både ansiktspaletter, concealer etc. Vi ska prata om snackisen ifrån Clinique, deras serum foundation. Vi har lite Anastasia Beverly Hills, lite Charlotte Tilbury, Natasha Denona, lite Paint Pot ifrån MAC. Den här är helt galet fin. Ska vi bara visa den på en gång, kolla. Det är som en guld, I'm very excited. Så jag tänker att vi ska direkt hoppa in och testa de här grejerna. Let's go. Jag har en brow soap idag, så jag tänker att vi börjar med brynen innan vi gör någonting annat på basen. Jag har givetvis gjort min hudvårdsrutin och mitt solskydd. Det här är ifrån märket Jurat Cosmetics och jag har testat ganska mycket ifrån märket tidigare. Lite brynprodukter och deras brow lift kit är supertrevligt. Men idag ska vi alltså testa deras brow styling soap. Och det här är alltså en genomskinlig tvål som man då ska använda för att trycka upp brynen med. Jag börjar med att aktivera den här med lite Fix Plus ifrån MAC som typ snart är slut. Så. Sen har jag en Anastasia nummer 12 pensel. Och så börjar jag och I'm gonna make a paste. Det här är det lite roliga med brow soap tycker jag. Det är lite lärningskurva. Vilken konsistens man vill ha. Och det är lite olika på olika brow soaps tycker jag. Men jag har hittat en typ av variant som jag tycker om mest. Men jag börjar med att gucka till ganska mycket här. Och sen drar jag av det igen liksom, så att det inte blir så mycket. Låt oss se. Ja, men så jag har verkligen hittat ett sätt som får det att funka för mig. Brow soaps har ju verkligen smält till och den här tycker jag jättemycket om. Eller alltså tekniken tycker jag jättemycket om. Så det ska bli kul att se om jag tycker om produkten. Jag lägger bara i soap först. För att jag vill att den ska täcka till sig. Alltså jag vill att den ska bli kladdig i brynet. Så jag lägger lite grann bara. Och så borstar jag upp brynen lite grann bara så att de börjar att, den här blev det lite mycket på. Nej men så att de börjar att fästa sig lite uppåt. Men jag brukar lägga i det, jag brukar ha en ganska kladdig grej, alltså ganska kladdig konsistens. Och sen så låter jag det helt enkelt torka lite innan jag börjar trycka upp dem. Och det här är så gött, ja, den här har jag fått ifrån Beauty Act någon gång. Det här är en ganska vit tvål. Så man får nog inte ta för mycket tror jag. Jag tror att den kommer ha svårt att, att bli bra. Sen tar jag själva skaftet på penseln här. Oj, jag hade bytt till den här. Och trycker till brynen lite uppåt. Då tar man också bort överflödet av tvålen. För att få dem att stå uppåt. Och sen borstar jag. Jag vet att det blir ganska mycket tvål på huden. Därför, med den här tekniken liksom. Därför tycker jag om att göra detta först. Det ser fint ut, men det tar ganska lång tid för den att torka ner. Jag har ju använt Makeup Meccas brow soap väldigt mycket. Det tar inte alls den här tiden. Jag vet inte om de kommer att torka ner, men det känns i alla fall bra. De sitter där de ska, vi få se. Jag kommer också applicera den här nu. Och det här är Anastasia Beverly Hills Brow Pen. Och den här är i Dark Brown. Jag hoppas att den är lagom. Alltså de här typer av pennor är ju så omtyckta just nu. Och någonting som jag själv tycker väldigt mycket om. Jag har väldigt ofixade bryn som jag säger i varje video nu typ. Oj vilken varm penna, men det gör inget. Jag vill bara fylla i lite hål som jag har tills jag har fixat dem. Jag har inte färgat dem heller på månader, år, dagar, jag vet inte. Väldigt varm tint på den här dark. Gud, titta. Dark brown. Den är liksom inte så kall. Fast det kanske var mer första. Nu när man får ut mer färg så ser den kall ut ändå. Kanske. Det kanske bara var första färgen typ som hade oxiderat lite grann i spetsen tänker jag. Fin på brow soapen, fin färg. Ja, jag tror det blir bra. Jag ska karva ut under bara, eftersom jag har så hårigt här så blir det lite, ser lite mer buskigt ut än vad jag vill ha det. Jag kommer använda min vanliga ögonskuggsbas och sen så ska vi se hur det ser ut innan vi lägger ögonskuggan. Brynen ser superfina ut när jag liksom har skärt ut dem i ögonskuggsbasen. Jag gillar verkligen båda de produkterna, men brow soapen har typ torkat ner men inte riktigt lika torrt eller vad man ska säga som till exempel Makeup Meccas. Så den verkar vara lite annorlunda. Men jag ska se hur det känns sen under tiden som vi håller på. Jag ska bara se om jag kanske ska borsta dem. Alltså de går fortfarande att flytta. Jag tycker efter en sån här lång tid med brow soapen ifrån Makeup Mecca. Då är de mycket mer styva liksom. De har torkat ner det jag vill ha dem. Och det gör ju också oftast att det sitter hela dagen. But it looks really good. I like it.
Jag har lite olika ögonskuggsprodukter. För det första så har vi då den här Pro Longwear Paintpotten som jag köpte i rekommendation efter några av mina kompisar som jobbar på MAC. Alltså kolla här, vi måste röra den nu. Åh, oh, den blir som en liksom, åh, jag vet inte om ni ser den, men det är som ett tunt lager, ett sheet lager med guld. Och den tänker jag att vi kanske kan göra något litet half cut crease moment eller så. Men ögonskuggspaletterna som vi har då är en ifrån Natasha Denona. Det är deras eyeshadow palette nummer 5, som är en brun historia som är lite mer åt det kalla hållet, som jag har velat testa liksom ett halvår, men den har bara legat och bara, jag ska göra något med den snart. Och sedan har jag också en Charlotte Tilbury, deras Copper Charge Luxury Palette. Och jag har inte testat några ögonskuggor från Charlotte Tilbury, så jag tänkte att jag skulle blanda ihop de här lite och se vad vi kommer upp med. Mm-hmm. Alltså hur fin är den här? Jag tror att jag börjar med den här. Det här är för övrigt en Sigma E25 pensel. En av mina absoluta favoriter, och det här är min gamla, den här har jag alltså haft i typ 7 år snart. Aj, alltså jag ser det på skaftet vilken det är. Sen börjar jag lägga den i yttre delen, gud vilken fin färg. I yttre delen utav ögat, så här. Jag packar på den först, direkt liksom. Sen kommer jag göra ett half cut crease idag, tänkte jag. Så jag kommer att lägga in den här egentligen hela vägen, men jag behöver inte bry mig så mycket om hur den ligger på locket, om ni förstår. Alltså jag bara plappar på den här för att jag ska ju skära ut den med concealer sen. Eller med ögonskuggsbasen eller så. Gud vilket pigment, jag trodde inte Charlotte Tilbury hade det. Om jag ska vara ärlig. De är väldigt pudriga i pannan. Det gör mig personligen ingenting. Men om man inte gillar det. Oh my god. Och när jag har packat på så här, då börjar jag också att svepa upp till. Jag bryr mig inte så jättemycket om ner till. Åh vad det kliar överallt idag. För att jag ska ju ändå lägga skimmer, jag ska skära ut och se, utan det är fluffigheten upp till som jag vill åt. Och jag vill att det ska vara ett ganska intensivt cut crease. Så jag vill inte ha, gud vad det kliar på min näsa. Jag vill göra ett ganska intensivt half cut crease. Så det gör ingenting att det blir väldigt, alltså det behöver inte vara superbländat än. Det är nästa färg som jag vill ha. Men den här matta ifrån Charlotte Tilbury är helt sjuk. Jag trodde inte att den skulle vara så här pigmenterad. Och just nu så ser jag väldigt rolig ut. But trust the process. Och när jag gör ett half cut crease här så vill jag alltid ha en till lite ljusare brun upp till då. Så jag tar mittenfärgen i den här Natasha Denona paletten, den är lite kallare. Så den kommer att dra ner den lite grann, men det gör inte så mycket tror jag. Och jag kommer blända den upp till, oj vad pigmenterad! Jag är inte chockad där heller. Charlotte Tilbury har ju sjuka skuggor. Oj oj oj. Blend, blend, blend. Gud att de jobbar så här himla fint ihop alltså. Jag vet inte varför jag inte trodde det, men jag... Alltså man tänker typ att ögonskuggor från olika paletter eller olika tillverkare ska vara väldigt annorlunda, men de här blandar jättefint ihop. Jag gillar dock inte, jag vet inte om ni ser det, jag tror inte att det kommer att vara ett problem sen, men Charlotte Tilbury lämnar en mörk ring, alltså den släpper lite på locket där man jobbar och så blir den mörkare där. Och det brukar jag oftast se i skuggformula som jag inte tycker om. Gud, nu har mitt ögonbryn helt gått på kaos här. Jag gillar inte brow soapen, den sätter sig inte alls. Så fort jag rör dem så flyger de iväg. Så jag gillar inte riktigt den här mörka ringen som Charlotte Tilbury lämnar, men jag vet inte riktigt vad jag kan ha gjort fel. Jag tror inte att det är jag, utan jag tror att det här är skuggans fel. And I don't like that. Jag vet inte om Charlotte Tilbury skuggan kanske inte riktigt är tänkt att packa på det här sättet. Jag tror att det är tänkt på det med mjukare typ av look, och det är okej. Okay. Allt kan inte passa alla, but it's not my favorite. Nu så kan jag inte göra nästa steg på cam, för då så sluddrar jag och skakar och det blir fult. Jag kommer att skära ut mitt half cut crease med ögonskuggsbasen som jag använde tidigare på locket, alltså från P. Louise, och skär ut en half cut crease, och det ser ni ju här i bild just nu när jag famlar efter orden och ja. Eftersom jag nu mera har klor igen så kan jag inte klabba på med fingrarna. Så jag tar en platt pensel där i Morphe 224. Älskar skimriga skuggor med fingrarna. Så det är det bästa sättet, men vi kör med den här. Jag tror att jag tänker ta den här. Jag tror att jag tar den här först som är mer kopprig. Copper intense. Och så mjuk i formulan. Och lägger här borta. Åh. Vad fin. Och så mjuk. Oj, oj, oj.
flyter på som ett, jag vet inte vad, flytande liksom. Så fin. Absolut fantastisk skugga. Jag skulle vilja ta ett ljusare skimmer där, men jag tar ett till i den här. Jag vänder bara på penseln och så tar jag den här också, som är här nere. Röver den matta och så lämnar jag den ljusaste då. Och den här lägger jag nog här då då. Okej, de här skimrarna är allt. Sjukt fina skimmer. Jag vill bara testa ett ifrån Natasha Denona med. Så jag tar den här ljusaste i den. De är helt annan typ av skugga. Det märks ju inte alls lika mjuka, men minst lika fina. Och lägger på inre delen här. Åh, de går som smack ihop alltså. Åh, vad ska du lägga lilla glittret eller skimret ifrån MAC? Jag ville ju gärna testa det alltså. Jag hade velat använda fingret. Jag tar lite så här. Och bara se vad som händer. Och lägger lite uppe på. Jag trycker liksom inte fast det. Oj, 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 vad fint. Eller jo, jag trycker ju fast det, men jag trycker inte det så pigmenterat på. Men det var svårt med klorna alltså. Jag tar en pensel då. Åh, jag vet inte om jag gillade det bäst före eller efter, men det blir ju onekligen jätte, jättefint. I can't argue with that. Jag går tillbaka till den första färgen bara. Och lägger lite mer på övergången här så att det blir, åh, det var fint. Så att det blir från kopprigt till ljusare guld liksom. Det är fortfarande guld på den här delen. Men inte riktigt lika mycket. Åh, det blir asfint. Jag kan säga så här om paintpotten. Det här kommer vara en jäkla räddare i sommar när jag inte orkar göra full makeup för att jag smälter bort och bara dra över locket som en alltså en sheen liksom, en guldsheen över hela locket och så bara fransar. Oj, nu rev jag mig själv. Fransar och bara pluff. Älskade skimrarna i Charlotte Tilbury. Fladdriga, eller alltså de smular lite, men helt fantastiska. Älskade allting med Natasha Denona, det vet ni redan. I love you, och jag tappar dig nu. Gillar inte brynsopen, för att mina, jag vet inte, jag måste testa lite mer. Det kan vara en liten inlärningskurva med den här, men de sitter inget fint. I love it, och jag gillar verkligen MAC-grejen. Så får vi se. Nu har jag inga fransar nya, nej. Så jag tar på mig ett par fransar, städar upp här, och sen så fortsätter vi med basen. Låt oss fortsätta med basen då, jag känner mig så fin på ögonen. Om ni undrar vad jag har för fransar, så har jag Monroe ifrån Duff Lashes. I really like them. Vi ska börja med en primer ifrån Pure. Jag har tidigare gjort en video med Pure där jag testade deras baser här på min kanal. Men det här är ny för mig, och det här är alltså den återfuktande primern. Och det här tror jag är den primern ifrån Pure som jag kommer gilla allra bäst. Så jag ville komplettera med den här. Jag har älskat primern som jag testade i den videon. Jag kommer länka den här nere. Men alltså jag hoppas att den här är nice. Den ska vara hydrate och balanserande. Den är silikonfri och oljefri. Så ja. Luktar typ ingenting. Känns väldigt lätt. Kommer ut som en gel men känns som vatten på huden. Det brukar vara ett bra betyg. Min favorit primer genom tiderna är ju Smashbox Primerizer. Och den känns så här i, alltså när man smetar ut den, alltså väldigt lätt på huden. Och det tycker jag är ganska gött. Jag gillar ju verkligen såna här kladdiga primers med. Men väldigt silikoniga primers är det sällan jag använder i några mängder. Men den här känns väldigt bra. Förlåt om ljuset ändras lite nu, men solen kommer att gå lite grann. Så ni får leva med det, jag hoppas att ni ser bra ändå. Men det ser bra ut måste jag säga. Jag kommer åt mina bryn lite grann. Jag får väl borsta upp dem när jag är färdig, men de sitter faktiskt inte riktigt på plats. Och det vill jag att de ska göra. Men den här känns bra. Jag vet inte, man kan inte säga så mycket om en primer, men jag vill ändå alltid visa dem. Jag har verkligen tyckt om och använt de andra två jättemycket från Pure. Jag har den gröna som är typ lite mer color correcting för det gröna då, att det ska slå ut det röda lite. Och sen har jag deras illuminating tror jag den heter, och den är svinbra. Så jag tror jag kommer tycka om den här. Fin, den känns bra, lite kladdig, lite tacky liksom, men inte gripping på det sättet. We'll see. Men foundationen som jag ska testa idag är den här ifrån Clinique. Och den här har ni säkert sett på sociala medier. Jag har den här i färgen
CN10 Alabaster. Och jag hade inte tänkt att köpa den här själv, men jag fick ett litet pressutskick ifrån Klinik och MAC som och då tänkte jag, då fick jag den här och då tänkte att jag ska ta tillfället i akt och prata om den här. Jag vet att man inte kan begära jättemycket av alla företag i hela världen, men Klinik är liksom ett enormt företag och deras färgrange, de släpper alltså jädras massa färger, men det är nästan inga mörka. Och det är så fruktansvärt obalanserat att jag blir irriterad. För att här har man tydligt tagit fram massor av färger för att verka inkluderande. Men det är det ju inte, det är ju liksom, hälften är ju 20 nyanser utav beige liksom. Och jag är ledsen Klinik, men det finns flera färger ute där än beige. Så jag vill verkligen ta upp det här, någonstans i bilden har ni säkerligen nu sett färgvalet, och det handlar inte om att det inte finns några mörka överhuvudtaget, men balansen mellan ljusa och mörka är pinsamma. Det är pinsamt dåligt, speciellt för ett företag för Klinik. Med det sagt, jag älskar förpackningen, jag tycker att den är snygg. Det är en pump, det är en ett plastlock, den är i glas. Den har SPF 20 och jag hoppas att den här färgen är bra på mig. Det ser ut som att det skulle kunna vara bra. Jag har inte använt en Klinik foundation på år, känns som. Jag tror inte att jag har en enda, gud vad parfymerad ändå, stark. Jag har inte en enda Klinik foundation tror jag i hela min kollektion. Och Klinik har ju en del foundations. Låt oss se hur den här applicerar. Oj, jag har sett den här på ganska många Instagram. Bland annat Hair Tuck by Emily, heter hon så på Instagram nu. Men Emily i alla fall är ju fantastiskt duktig, hon är en av mina favoritkreatörer på Instagram. Och hon älskar den här. Jag vet inte riktigt vad hon har för hud, oh jävlar vad fin. Jag vet inte riktigt vad hon har för hudtyp. Färgen är för övrigt perfekt på mig. Den här verkar lite, vad heter det? Oh, jag ser filtrad ut alltså, shit. Den här, ja jag vet inte riktigt, gud, ADHD gärna match. Vet ju inte vad jag pratar om innan jag går vidare till 7 andra saker. Men jag vet inte riktigt vad Emily har för hudtyp. Men den ser helt sjukt fin på henne. Och den här ser helt sjukt fin på mig också. Färgen är löjligt perfekt. Och det var ju de som skickade den här till mig, så att jag har inte valt färgen själv. Men den är verkligen så bra, vad heter den? CN10 Alabaster. Men wow! Den har fin täckning, perfekt färg. Den ser ut att ha typ en semi-matt finish. Alltså den är väldigt lätt på huden. Den är absolut inte glowy, men den är inte heller matt. Förstår ni? Den har den här mellanfinishen som är så fint. Och det gör ju att det håller så himla bra. Alltså wow. Jag tänkte att nu ska jag få såga den här, och den här färgen ändå är dåliga. Eller, dåliga är att ta i. Jag tycker bara att man måste kunna sätta högre krav på ett märke som Klinik, som har en så otroligt stor omsättning, att släppa bättre färger. Speciellt när man redan har råd att släppa alla dessa färger utav beige. Då har de råd att göra om dem till mer mörka, eller komplettera med mer mörka. Det handlar liksom inte om pengar, det handlar inte om det. Folk, alla vill kunna köpa en bra foundation, och den här är ju onekligen superfin. Nu har jag inte lagt någonting upp under ögonen då, men kolla bara. Kolla finishen, alltså den är ju sjuk. Det ser ut som att jag har ett filter på huden, den är så himla fin. Det är ni. Det känns som att ljuset har ändrat sig här ganska mycket, jag kan inte göra så mycket åt det. Om jag drar för nu, du vet, då halshugger min hund mig för att han ligger och solar. Vi ska testa det som jag är mest taggad på ändå i den här videon. Trots att basen är så jävla fin, oh my god. Så är det ju, Pure har ju släppt en ny concealer. Och återigen, de har valt färgen åt mig, jag har fått den här hemskickad från Pure. Men alltså kolla här, där är ingen skruv på den här, utan man trycker här. Nu ska vi se. Jag har naglar nu, kolla, så flyger den upp. Det här är alltså, oh vilken fin wand. Det här är alltså märket Pure, deras senaste concealer. Och de har precis lanserat den här. Och den ser fantastisk ut. Just det, jag behöver inte skriva. Jag klickar bara i, det här är i färgen LG3. Think, och I will blend it out. Nej men jävlar, jag kommer vara så jävla snygg idag. Shit, den här basen!
och de här produkterna ihop. Jäkla, nu slängde jag iväg svampen, då var det väl färdigbländat då. It looks so damn good. Shit, hög täckning på concealer. Inga konstigheter. Nu slängde jag iväg kartongen tror jag. Men, nej det gjorde jag inte. Jag ville se vad de har skrivit. 4-in-1 Sculpting Concealer. Och så står det medium till full coverage. Älskar ändå det här. Vänta. Oh, kolla. Så nice. Undrar om den här kommer bli sliten efter ett tag. Nu ska vi se. Skitsamma, det står bara, det står att den är fullt med antioxidanter, buildable, väldigt lätt, och det är den verkligen. Ja, spännande hörni, verkligen spännande. Supertaggad, hur den ser galen ut nu. Och nu är jag ju rädd att jag kommer sabba det då, för att jag har inte gett upp det här. Det här är By Terry's Hyaluronic Pressed Hydra Powder. Jag gillar inte originalet, jag gillar det färgade originalet, och det här är den pressade. Jag har ju pratat tidigare om att jag tycker extremt dåligt om, alltså originalet är, vad ska man säga, det lösa pudret ifrån By Terry. Och sen så skrev By Terry till mig, bara nej du måste testa det nya färgade om du inte tycker om det gamla. Och så gjorde jag det, och det har jag tyckt om. Men då är det någon som har skrivit till mig flera gånger, när jag har nämnt det pudret, att du måste testa det pressade, för det kommer du älska. Och jag bara, kommer jag verkligen det? Men jag måste testa. Jag har en helt ren Tati Beauty Blendiful. Och jag kommer ta lite grann på en puff. Nu snackar vi verkligen superlite. Och så tar jag andra sidan först, bara bländar ut det här eftersom jag nu slängde iväg min svamp. Och sätter under ögonen. Och nu är det så här då, då tänker ni, men ni ska inte pressa på ett HD-puder, jag vet. Men jag vill det ändå. Det är så här jag jobbar. Både på mig och på kunder. Så nyckeln är lite, slå av lite grann, jobba in i puffen, låt det liksom inte bli ett kakigt. Blända ut med en annan sida av puffen. Och fäst pudret. Okej, jag kan direkt säga att resultatet är 10 miljoner gånger bättre än det lösa pudret. Jag ska titta närmare i en spegel. 10 miljoner procent bättre än det lösa, det kan jag säga direkt. Oh. Inget vitt kast, det får jag utav originalet oavsett om jag använder lite. Sätter den här konsolen fint. I may like it. Jag kom på att jag ska jobba lite så jag ska sätta lite på näsan och lite på överläppen, så här. Och jag tar ingen ny produkt utan jag bara använder det som jag har. Shit, alltså det här är en flawless base. Jag ser ut som en Barbie-docka. Alltså jag är så, det ser ut som att jag har ett filter på huden, alltså på bästa möjliga sätt. Jag ser väldigt sminkad ut, men den ser extremt flawless ut. Inte kakigt på något vis, ingenting. Det ser skitbra ut. Jag gör klart underögonen, jag kommer bara lägga de två matta som jag har här uppe, här under ögonen, och så lite mascara. Och sen ska vi fortsätta. Sedan har Pure släppt de här helt fantastiska ansiktspaletterna. Och jag har fått en och köpt en, jag ska visa er. Jag har både light medium, eller vad heter de, nu ska vi se här. Oj, oj. Det är medium tan och fair light, jag ska visa er. Så här ser, oj, oj, oj. Så här ser fair light ut, som jag antar egentligen är för mig. Men jag tänker att jag älskade det här rouget så mycket. Och där nere är då medium tan. Så de är absolut inte jättestor skillnad. Men som framförallt så är det highlighterna. Som är the big deal. Jag kommer i alla fall att börja med bronsen i light, eller fair light. Kommer använda en av mina absoluta favoritpenslar. Det här är Hiccups Powder Deluxe. Nu är den här lite stor för den här pennen, men jag snurrar den försiktigt. Och så börjar vi att bronsa. Oh! Perfect shade for me. Nu fick jag lite rouge på den. Gör inget. Bara lite. Okej, jättefin. Jag tror jag klippar ihop den här lite grann. Så vi inte får så mycket rouge. Oj, vad mycket bronser jag la där nu. Score! So much bronzer! Okej, superfin färg på mig som är blek AF.
Jag doppar lite mer och så slår vi av lite grann. Den var väldigt pigmenterad. Det behöver inte vara någonting negativt eller positivt. Det är bara vad man föredrar. Jag gillar en medium pigmenterad bronzer helst. Så man kan både bygga upp och tona ner beroende på vad man vill ha för resultat. Men den här färgen är så fin på mig så jag kan lätt smacka på ganska mycket liksom. Jag ska se här hur mycket mörkare nästa är. Jag tänker att den kommer bli jättebra. Så här är skillnaden då. Här är fair och där är medium bronsen. Jag tror att de där kommer bli skitbra på mig när jag vill ha något lite mörkare kanske framåt sommaren. We will see. Men jag måste säga att jag tycker om rouget bättre än den här. Jag tycker om rouget jättemycket, men jag ska använda rouget i den här. Jag tar samma pensel. Duttar lite grann. Oj, vad pigmenterad. Gud, bara lite. Jag lägger lite ut lite först. Åh herregud. Jag snurrar på penseln lite så jag inte får så mycket. Åh, vilken fin färg. Men så pigmenterad. Jag kan tänka mig att om man har en mörkare hudton än mig så kommer man att älska det här rouget. För det syns verkligen. Oj, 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 vad fint. Älskar ett varmt rouge. Någonting som jag inte förstår. Nu ska vi se, här är den ljusa. Det här är highlighten. Och den är, ja, kanske. Den ser mörkare ut i pärnen liksom. Frågan är om jag kan ha den som en highlight. Jag tror ju inte det. Vi testar väl. Jag får väl lira en ljusare highlighter uppe på annars. Nej, den här. Ja. Nej, den här. Åh, jävlar vad fin den var. Jag tar tillbaka allting. Den är inte för mörk. För mig. Det viktigaste då med highlighter är att när du tittar rakt framifrån så ska det inte bli som en mörk skugga. Och det tycker jag inte att det blir. Jag måste vara tvungen att titta. Gud, den är jättepigmenterad, rouget. Eller highlighter menar jag. Det här är på gränsen. Ge mig en månad till i solen liksom. Så kommer det här inte vara några konstigheter. Men for the fairest of the fair. Så kommer det här vara lite för... Förstår ni? Lite för mörkt. Jag tar den stora penseln bara och jobbar in den här lite grann för att den är på gränsen. Men gud, kolla min bas. Holy shit, sis. Ni ser, ni kommer se bättre än vad jag gör just nu. I mina studiolampor så ser jag inte, alltså om jag tittar så här in i, så blir det ingen mörkt i alla fall i spegeln. Jag vet inte hur det kommer se ut på bild. Det kommer jag se sen när jag går härifrån. Så i alla fall kommer jag bara lägga en lite ljusare highlighter uppe på. Men highlighten är jättefin, verkligen. Färgen är, eller undertonen är typ en roséguld. Alltså den är inte rosa, den är inte heller champagne. Jag gillar verkligen färgen, jag gillar verkligen finishen. Jag hoppas att den kommer bli superbra på mig sen. Och som sagt, highlighten i den mörkare är ju betydligt mörkare. Och den är också jättefin. Oj, oj, I love it. It's really nice. Oj, oj, jag trodde inte att jag skulle tycka om den här så här mycket, tror jag. Formulan, superfint. Kolla bara min bas just nu. Jag känner mig så fin. Jag bara älskar att jag bara sitter och tittar på highlighten. Jag bara, love it. Jag älskar highlighter. Jätte, jättefina, bra utvalda. Oha, nu ser jag. Gud vad dum jag är. Den här är inte en highlighter. Alltså en matt highlighter. Det här är ett translucent powder. Då skulle jag testat att sätta med den här då. Det får jag göra en annan gång. Spännande. De här kommer ni få se mycket mer av. Det kan jag säga på en gång. Jag är ju färdig med typ saker. Men vi har läpparna såklart. Och jag visste inte vad jag skulle ta för typ av läpp. För jag visste inte vad det skulle bli för typ av look. Men jag tog fram de här. Det här är två stycken. Jag tror att de här säljs fortfarande. Annars så ber jag om ursäkt. Men annars så tror jag att fullsizerna säljs. Det här är alltså en duo ifrån NARS. Oh, so fancy. Medfärgade läpp alltså. Det är ett kallare och ett varmare. Och jag tänker att vi tar den som jag tror heter Orgasm. Nu ska vi se här. Orgasm, för det såg ut som orgasm i den här. Och det är alltså ett färgat läppbalsam. Åh nej. Det här är en 90-tals Barbie-rosa. Åh herregud. Nej, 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 nej. I hate it. Konsistensen är asnice. Vad händer om jag slappar på dig då? Vad heter du då? Hidden pleasure. Åh, det blir bara mer lila. Åh nej. De här är jättefina. Kan säkert använda dem till en annan grej. Jag springer och hämtar en annan läppprodukt. De känns dock väldigt bra. Ska jag kanske bara, om jag låter den ligga så tar jag ett varmare gloss uppe på. Det här är, för det här känns ju helt sjukt bra.
älskar ju färgad läppbalsam. Det här är Lifter Gloss ifrån Maybelline. Och det här är Amber. Det är den som jag har använt typ varje dag här nu. Passar ju perfekt. Det gör vi. Skiter i att testa något nytt där. Eller ja, jag testade ju tekniskt sett något nytt. I just didn't like it. Men snälla. Snälla, vem är jag? Vem är hon? Vem är hon? Om ni tittar på TikTok så vet ni. Jag släpper ut håret och så pratar vi lite. Alltså jag känner mig så fin. Allting, läppprodukterna exkluderade. De är dock väldigt sköna. Jag får se om jag kan hitta en annan liten användning för dem. Så är allting jättefint. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Det här är den bästa testa nytt smink på väldigt länge. Men det säger jag typ också varje gång. Jag hör mig själv säga de här orden. Och jag kan inte stoppa mig själv. Men det är så fint. Det här är så fint. Verkligen. Jag känner mig 1 000 000% snygg. Och älskar det. Och jag känner mig så mycket som mig själv igen. Med lite naglar på. Så är det. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker om allting. De här paletterna kommer att bli så använda hos mig. Satan vad fina. Jag älskar också konceptet med just det här. Bronzer, highlighter, rouge. Om jag gillar allihopa, du vet, det blir en vinnande grej. Bara bra att det är ett färgat puder, eller att det är ett ofärgat puder där i. Då kan jag ju använda det till att sätta basen med. Då har du liksom 4 produkter i ett och jag älskar det. Primer känns bra, foundationen känns sick. Skärp till det med färgvalet, annars så älskar jag den. Allt annat känns jättebra. Jag är supertaggad på att testa den här MAC Paint potten bara på locket liksom för sin egen maskin. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Alla produkter är länkade nere i beskrivningen. Tack så mycket för att ni tittade. Och så syns vi igen i min nästa video. Bye!